Vi måste göra allt vi kan för att de unga får jobb. En garanti för de unga att ha utbildning, det är viktigt, därför att man behöver den kunskapen när man ska konkurrera på arbetsmarknaden. Men dessutom vill jag att man tittar på vilken den sociala ekonomin, vilken enorm tillgång det är för att skapa jobb och för att få människor att förbereda sig för arbetsmarknaden. Så satsa på den sociala ekonomin och ungdomar, det är det viktigaste.